Yeah, yeah. Endast fakta, många grabbar som är lakta. Drömmer om en Rolex på min vänstra, låt oss hassla. Sena nätter, spliffen lyser som en fackla. Allt är fakta, mängder lastas lätt och fastna. Svarta lappar gör min vardag, aina jagar. Vissa tagna, samma skit, de kom tillbaka. Överbakas, mamma tjatar, vanlig vardag, yeah. Min broders drömmar oftast väldigt blodiga. Fyrverkerier som gör grannarna oroliga. Det är sällan mina dagar blivit soliga. Vissa dagar paraknas, de andra paraflodiga, yeah. Det finns hash, gejda, titos i min trakt. Slatta klack med en boll gjort utav ladd, blandad med schack, yeah. Ingen swish utav kontanter, förbjudna risker. Folk är fitter bakom kulisser, de brister när de hamnar i klistret. Något du söker här efter finns parasyfter till de synder som läpp hinder det till finnet som finns i de trånga sipsen.